Greaseproof-papper, eller smörpapper, är någonting som vi alla använder i vår vardag. Om det så är bakplåtspapper när vi lagar mat, muffinsformar när vi bakar, eller om vi till exempel köper mat ute som är handhållen, så kommer det ofta i en förpackning gjord av papper, och då är det fettresistent papper, det vill säga greaseproof-papper. Det ni kanske inte vet är att greaseproof-papper är väldigt dyrt att producera, då det kräver enorma mängder energi i malningen för att kunna ge ett papper som är så pass stängt i ytan att det inte finns några porer för fetter eller oljor att tränga igenom. Mitt fokus som industridoktorand i forskarskolan Exakt här på Karlstad universitet och Nordic Paper i Säffle, som är ett pappersbruk som producerar just greaseproof-papper, är att försöka få den här naturliga metoden, det vill säga med tung malning istället för att använda PFAS-kemikalier, mer gynnsam. Detta genom energieffektivisering i både malningen och avvattningen av det här pappret. När pappersmassan går in i pappersmaskinen så har den en vattenhalt på ungefär 99,5 till 99,8%. All den här vattnet tillsätts för att det inte ska bli några klumpar i pappret, så kallade flockningar. Men det kostar sedan väldigt mycket att ta bort det här vattnet för att ge ett färdigt torrt papper. I min forskning så har jag tittat på hur en ny typ av vakuumsuglåda kan adderas till virapartiet, det första steget i avvattningen, för att effektivisera avvattningen. Där blev resultatet en ökad torrhalt med minskad energiförbrukning. Efter detta så har jag även undersökt hur en tillsats av en annan typ av fiber, eukalyptusfiber, kan påverka massans totala fibermorfologi, processens gångkörbarhet och papperets slutgiltiga egenskaper. Där blev resultatet, på grund av att eukalyptusfibrer är så naturligt fina, korta och smala fibrer, att vi kunde minska malenergin med hela 18% utan att det blev några negativa konsekvenser i varken körbarheten eller papperets slutgiltiga egenskaper. Dessa 18% motsvarar 100% av all malenergi för till exempel mjukpapper, det vill säga det är väldigt stora mängder med bara 18%. Mitt nästa projekt är att optimera vakuumsuglådan som jag berättade om tidigare för att den ska inte bara funka utan även arbeta optimalt. Detta genom maskinförsök på pappersbruket och genom labbförsök här på Karlstad universitet.